svenskarna skulle stoppas. Om folket inte visste, men som man vet nu, då att fästningen anfördes på alldeles fel plats. Och nu har alla stolta boråsare sett till att fästningen kommit hem till sin rätta plats. Detta är Älvsborgs fästning, Borås arena. Och den ska vi försvara tillsammans. Oavsett om det var röda, blå, vita, svarta eller gröna tröjor, så ska vi se till.